Jag tänkte vi skulle ta och prata lite vidare om det här med enheter på webben som precis gick att läsa i boken. Det finns ju några olika enheter som vi kan använda oss av på webben och vi brukar dela upp de här i absoluta mått och i relativa mått. Vi börjar med absoluta mått. Ett absolut mått är en pixel. En pixel är alltid en pixel stor. När du tar en foto med en mobiltelefon eller något liknande så får du en viss storlek på den här bilden. Och det är det måttet som är bredden och höjden helt enkelt på det här fotot som du har tagit. Det är så stort som det är, helt enkelt lite beroende på vilka inställningar du har på kameran. Om du köper en bildskärm att ha till datorn så har den si och så många pixlars bredd och höjd. Samma sak om du tittar på en mobiltelefon, pixlars höjd och bredd finns där också. Vad det gäller de relativa måtten så kan vi då ange relativa mått på några olika sätt. Vi kan säga att ett mått är procentuellt och procentuellt är faktiskt ett väldigt vanligt sätt att storlekssätta saker och ting på webben. Vi kan säga att en låda ska vara kanske 80% bred eller en annan låda ska vara 20% bred. Det som kan vara värt att nämna där är att om vi sätter en bredd på någonting i procent, dessa relativa måttena är alltid relativa till sin förälder. Så om du har ett förälderobjekt i HTML-koden som är 850 pixlar bred och du säger att du vill ha en pryl som ska vara 50% bred som finns inom den här så kommer den alltså bli 850 genom 2, 425 stycken pixlar bred om vi mäter pixlar. Så storleken på relativa mått är alltid relativt sin förälder, alltså objektet som prylen finns inom. Det här kommer att bli lite tydligare när vi kikar på det sen. Vad det gäller typsnitt och marginaler och annan white space så använder vi gärna måttena EM eller REM för att bestämma hur storleken ska vara. EM och REM är lite olika. EM är ett mått som har grundstorleken 16 pixlar. Om vi säger att någonting ska vara en EM stort så kommer den att bli 16 pixlar stort. Om vi däremot ändrar på förälderns pixelstorlek på text så kommer vi att ändra även storleken på EM-måttet. Vi kommer att ta ett exempel på det där om en liten stund. Rot EM eller REM å andra sidan är ett mått som alltid relaterar till rotelementet och rotelementet är alltid 16 pixlar stort. Så oavsett om jag ändrar storlek på en låda eller inte så relaterar alltid rot EM till rotens storlek som är då 16 pixlar. Vi kommer även att kika på ett litet exempel där vi använder oss av VH och VV eller Viewport Height och Viewport Width. När vi tittar på en webbsida, hela webbläsaren så att säga är 100 Viewport Width bred och 100 Viewport Width eller Viewport Height hög. Så 100 Viewport Width är bredden på sidan och 100 Viewport Height är höjden på sidan. 100% så att säga av allting som vi ser. Jag tänkte vi skulle ta och hoppa in i våran kära lilla kodmiljö och kika på lite exempel på hur vi kan använda oss av de här olika måtten. Så vi studsar in i kodmiljön ögonaböj. Sådär. Kan väl ta och titta på sidan. Än så länge så är sidan tämligen blank och ren. Mycket på grund av att vi inte har någon text. Men däremot så har jag skapat mig en section som jag har gett namnet box.
Den innehåller ingenting, men jag tänkte det skulle vi ta och ändra lite grann på. Min box var ju en klas, så för att prata och stilsätta en klas så säger jag punkt och namnet på klassen. Klassens namn var box, så därför säger jag punkt box för att prata med den. Jag vill ändra bakgrundsfärgen till cornflower blue och jag vill sätta bredden till 300 px, alltså jag använder det absoluta måttet pixlar på den här prylen. Så 300 gånger 200 pixlar, absolut mått på det där, och vi kikar på det. Så där ser det ut med viss inzoomning som ni kan se. Så 300 pixlar gånger 200 pixlar. Om jag tar och zoomar till standardstorlek, så där har vi 300 pixlar på just min skärm som jag använder just nu i alla fall. Så där. Om vi tar och kikar lite vidare på den här, så skulle vi kunna ta och ändra en aning i HTML-koden. Låt oss säga att vi vill kika på det här med förälderobjekt och sånt där. Så om vi tar och gör oss en parent, och sen i min parent så vill jag ha en section som jag vill ge klassen child, och så skriver vi texten child i den där också. Så där. Jag har en artikel och den artikeln är min parent, och jag har en sections section som är min child. Vi tar och skriver lite grann för det här. Jag säger att min punkt parent, alltså min förälderartikel, min parent ska ha en bakgrundsfärg som är cornflower blue. Den har vi där. Jag vill ha en bredd på den här som är 50%. Och jag vill ha en höjd som även den ska vara 50%. Okidoki. 50%, ja. Vad är det för någonting? Om vi kikar på sidan här så sa jag att min artikel skulle vara 50%. Vad då 50%? Jo, artikel befinner sig inom något annat element, inom body-elementet. Body-elementet är alltid fullbredd, så min parent kommer antagligen att bli 50% av fullbredden, det vill säga halva skärmen helt enkelt. Borde det bli i alla fall. Vi tar och även skapar en storlek för min child. Där vill jag ha en bakgrundsfärg som är lite ljusare. Light blue säger vi. Samma höjd och bredd på den där. Sparar det där och kikar på det. Så där ja. Jag sa att höjden på elementet skulle vara 50% av vad? Ja, 50% av förälderns höjd. Eftersom föräldern inte har någon höjd så får förälderns höjd den höjd som helt enkelt blir. Och barnet ska vara 50% av sin förälder. Så här ser vi tydligt att body är föräldern. Hälften av bodyn är där och där är min parent. Hälften av parent ska vara min child, och det syns ganska tydligt på hur stort det där blir. Om vi hoppar lite vidare, vi kan väl hoppa tillbaka till den här. Jag tar bort min artikel och sånt där, kallar den här återigen för box och tar bort texten som finns där i. Så där. Och i stilmallen så vill jag nu ta bort lite saker också. Jag vill nämligen se på vad är då skillnaden mellan EM och REM. Om vi tar och säger att min body, vi börjar med body, och på body vill jag ändra fontstorleken. Jag säger font size på den där ska vara 12 pixlar. Därefter så säger jag att min box, den här lådan där allting ryms inom min box, jag vill ha en bakgrundsfärg på den där. Låt oss slita ut den här cornflower blue medan den säger någonting.
Nu vill jag ha en bredd på den här. Bredden på den här säger jag ska vara 20 em. Och höjden på den här, låt oss säga 12 em. Vi sparar och tittar på vad som händer. Där kom våran box upp. Boxen skulle ha en bredd på 20 em och höjden skulle vara 12 em. Om vi nu tar och ändrar lite grann på våran storleksmått här. Jag säger 20 em och om vi tittar på min box så finns boxen inom body. På body har vi sagt att vi ska ha en fondstorlek på 12 pixlar. EM-måttet är alltid beroende på förälderobjektets storlek. Till skillnad från REM som root EM kommer att prata med rotelementets storlek. Om vi går ut där så är det alltså HTML-dokumentets textstorlek, någonting som vi aldrig har ändrat. Vi hoppar till webbläsaren, reloadar och tittar. Som synes blev den där större. Om jag ändrar typsnittstorleken i body till säg 8 pixlar och trycker på reload-knappen, ingen skillnad. Om jag däremot ändrar storleksmåttet till EM, vad kommer att hända nu tror du? Jag trycker på reload. Jajamensan, den blir mindre. EM-måttet relaterar till föräldern medan REM relaterar till rotelementet. Om jag ändrar storlek på den här, 17 pixlar är typsnittstorleken på förälderobjektet, då kommer alltså lådan i sig att bli avsevärt större också. Vi har en grej till att kika på. Jag vill nu att min box ska innehålla texten fullskärm. Vi ska nämligen pillra lite med viewport, width och height. Ta bort det där för det kommer vi inte använda oss av. Jag vill att bredden på mitt objekt ska vara 100 viewport width. Och höjden på den ska vara 100 viewport height. Spara det där. Hoppa till webbläsaren. Jag har inte tryckt på reload nu. Om du grubblar lite, hur stor kommer den blåa lådan att bli? Vi hoppar till webbläsaren och trycker på reload. Den blev i fullskärm. Om vi ser, jag tar bort mitt ansikte här så ser du ännu bättre. Den blev mer än fullskärm till och med. Längst ner här har vi till och med att vi har scrolllister både åt alla håll och kanter. Så visst blev den i fullskärm, men allt som är vitt här landar utanför webbläsaren och allting som är vitt här landar nedanför webbläsaren. Hur ska vi göra oss av med det där då? Vi behöver en liten CSS-reset för att lösa det där. Alla webbläsare har en inbyggd stilmall. Vi kommer att prata mer om det här senare. Alla webbläsare har en inbyggd stilmall som ger bredder och höjder och liknande på allt som finns. Om jag vill nolla ut alla de här grejerna så behöver jag skriva 3 rader text. Först och främst vill jag säga att box sizing ska vara border box. Jag vill säga margin ska vara 0 och padding ska vara 0. Det här är den absolut enklaste formen av CSS-reset. Vi kommer att kika på bättre sen. Det jag gör i alla fall är att jag använder den universella selektorn stjärna för att välja ut alla element. Jag ändrar box sizing som normalt sett är content box till border box. Border box betyder att om jag säger att någonting ska vara en viss storlek så blir den så stor. Den räknar inte med margins och så vidare i den här. Den kommer att lägga det inuti lådan, men som sagt mer om det senare. Dessutom så säger jag att alla marginaler och alla paddingar ska vara 0. Så vi tar väl och reloadar sidan med min minimala lilla
CSS reset och ser att resultatet blev precis som vi hade hoppats på. Om jag tar bort mitt lilla ansikte så ser vi att vi har inga scrolllistor kvar nere i hörnet. Allting är precis som vi hade hoppats på att det skulle se ut. Och anledningen till att det är som vi hade hoppats på är att vi har lagt in just den här lilla resetten av det hela. Så genom att använda oss av en liten CSS-reset så får vi precis den effekten som vi hade tänkt oss. Jag vill ha en blå bakgrundsbild och storleken och både bredden och höjden på det här objektet ska vara 100 viewport width och 100 viewport height i höjdled. Så där har vi kikat på en del olika varianter vi kan använda oss av för att berätta storlekar, både absoluta och relativa. Och relativa storlekar är alltid relativa på grund av att de är relativa till förälderobjektet som de befinner sig i. Tack så mycket!